Där bilen släppt fältet i V64, femte avdelning, dagens dubbel 1, direkt till ledningen nummer 6, Tuka. Utifrån också 8, Adriana Chip, som finns utvändigt om ledaren just nu. Andra utvändigt för 4, Otro Banda. Markförlust i starten hade vi för nummer 1, Konrad Sigärd. Ledarskift ur svängen nummer 8, Adriana Chip tar över framåt först i andra spår. Nummer 4, Otro Banda. I rygg på ledaren just nu 6, Tuka. Sedan följer på innerspår nummer 2, Hopeful Sund. Det är körning där framme, 500 meter på 11,8. Då tar Peter Unterstein i ledningen med 4, Otro Banda, som har 1500 meter kvar till mål. Följs ett par längder bakom av 8, Adriana Chip. Sedan som trea på innerspår, nummer 6, Tuka. Fjärde invändigt är 2, Hopeful Sund. Femte invändigt, 9, Quantum Athena. Först i andra spår, en bit ner i kön, nummer 7, Monami Mackay. 1000 meter på ledande, 4, Otro Banda, efter kilometertiden 14,3. Då avancerar nummer 10, Curtain Call, i tredje spår. Kommer fram först i andra spår inför slutrundan. Längre ner i andra spår, tredje utvändigt för 11, Rosie Lore. Tittar vi på innerspår så har vi som tredje en sista, nummer 5, Millstar Girl. Där bakom näst sist, invändigt 3, Laramie Flow, och allra sist nummer 1, Konrad Sjärd. De går ut på den sista bort till långsidan med 4, Otro Banda i ledningen. 10, Curtain Call på utsidan. Snabb attack i tredje spår från 11, Rosie Lore, som kommer fram som 4. 1500 efter kilometertiden 15,9. I rygg på ledaren 8, Adriana Chip. 11, Rosie Lore ner i andra utvändigt i spåren. Avancerar nu också 9, Quantum Athena. Är framme som 4-5. Samtidigt som ledande 4, Otro Banda, har drygt 300 meter kvar, leder med 10, Curtain Call på utsidan. Fortsatt bra gående i tredje spår, 9, Quantum Athena. I rygg på ledaren 8, Adriana Chip. Då ringer klockan, det ska avgöras. 4, Otro Banda leder, 9, Quantum Athena försöker. Här kommer 8, Adriana Chip på stretchen. Det är 100 meter kvar. 4, Otro Banda, 8, Adriana Chip. De är sida vid sida, litet grepp för 8, Adriana Chip. Diskvalificerad nummer 6, Tuka. Resultat, lopp 9, V64-5. Dagens dubbel 1, V3-1. Storlopp. Här är segrade nummer 8, Adriana Chip och Robert Berg. 2 blev 4, Otro Banda, Peter Untersteiner. 3 blev nummer 10, Curtain Call, Johnny Takter. Ordningsföljd 8-4-10. Segrande Adriana Chip är uppfödd av Linda Bjärbom tillsammans med Niklas Nilsson. Ägd av Ekuri, Etoile Sweden, handelsbolag med flera. Tränad och körd av Robert Berg, som nu är på väg upp i vinnarcirkeln. Tack för prisutdelning. Varsågoda. Vill du ha champagne eller twist? Vill du ha champagne eller twist på sig? Champagne.
Vad blir det för firande ikväll? Det blir väl inget speciellt till att börja med, får vi se. Vi käkar gott hemma och så får vi se vad kvällen blir. Är det du som är kock? Ja, i alla fall till efterrätten. Vad blir det för något då? Allt en tiramisu. Jag lärde mig den för 6-7 år sedan, sen kör jag den varje nyårsafton. Adriana Schipp, beskriv henne. Nej, men hon har trevligt nog blivit lite lugnare och hon är väldigt snabb i benen och hon har utvecklats bra med tävlandet här måste jag säga. Hon är väldigt allround nu. Är det en lämplig open stretch häst? Ja, verkligen. Hon är som gjord för Åby. Hur ser 2016 ut tror du? För henne. Ja, för henne och för dig om du får stå här med en liten spåkula i näven. Ja, nej, men det är väl hoppningsvis så får vi liksom en bra säsong här. Det är liksom, det är väl klart att det är en massa saker att slipa på gården, men jag tycker att vi kommer igång bra och det känns bra. Det är första gången också jag har så här mycket hästar och det är väldigt fina hästar. Det är inte bara att jag samlar på en massa hästar utan jag är med stor tillförsikt bra tvååringar och sådär. Så att jag hoppas givetvis att jag står årets resultat till att börja med och gärna nosa på fjolåret. Och nu står vi och snackar om Untersteiner Traktor Goop, vem som vinner kustchampionatet. Kan du lova här att du vinner under 2016? Nej, det kan jag inte göra, men jag ska ju allt jag kan i alla fall få vara med den här dagen. Ännu bättre om jag har avgjort det, men jag ska i alla fall förhoppningsvis vara med och kriga, få vara med och göra upp om det i alla fall. Stort grattis då, hoppas att Tiramisu smakar. Ja, jag hoppas jag också. Robert Berg vinner med Adriana Schipp.